Genom och grå på en dans som heter Everywhere. En dans på 32 steg, 4 stycken åttor. Vi tar en åtta i taget innan vi tar musik. Tyngden på vänster, rocksteg, shuffle bak, coaster steg och kickball step. Så vi gör rock, steg, shuffle bak, coaster steg, kickball step. Point och point och häl och häl och två kvarts step turn. Så point och häl och häl och steg vänd kvart, steg vänd kvart. Tredje åtta, kors och chassé, kors och chassé. Så vi gör kors, rock, chassé, steg, kors, rock, chassé, steg. Fortsätter, kors, steg åt sidan, vänder en kvart och en flick. Så vi gör kors, steg åt sidan, vänd en kvart och flick. Fortsätter nu, ska vi ta oss runt totalt ett helt varv så vi ska få näsan mot samma väg. Vi gör det på ett steg fram, vänder en halv och sen en shuffle turn en halv. Så står det i beskrivningen, jag rekommenderar att göra kvart, kvart och shuffle turn en halv. Så nu blir det steg, vänd, shuffle turn. Dans färdig för att börja om. Vi tar det en gång till. 5, 6, 7, 8 rock fram, shuffle bak, coaster steg, det vill säga bak ihop, fram och kickball steg. Point och häl vände kvart och kvart, kors och chassé, kors, rock, chassé, steg, kors, rock, chassé. Fortsätter att vända en kvart och en liten flick och tar oss runt på steg, steg, chassé, steg. På räkning också, innan vi tar musik. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 och 4, 5 och 6, 7 och 8, 1 och 2 och 3 och 4 och 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 och 4, 5, 6, 7 och 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Vänder sig mot oss genom rummet. Det finns en restart. På den tredje väggen, när vi tittar på klockan 12, så ska vi göra en restart. Den tredje väggen kommer då bli vägg 1, vägg 2, vi dansar vägg 3. Vi gör de två första åttor, det vill säga rock fram, shuffle bak, och det är kosesteget. Och kickball och så är det point och häng och step, turn. Då har vi dansat vägg 3, vi har vänt oss om så vi får näsan mot vägg klockan 12. Och här börjar vi om dansen från början. Men bara när det är vägg 3. Då tar vi en till musik, här kommer Everywhere.
så mycket.